premiär imorgon i Damansvenskan mot Göteborg och din första tävlingsmatch i LFC-tröjan. Någonting du ser fram emot? Absolut, självklart. En allsvensk premiär är alltid speciellt och i en ny klubb så blir det ännu mer speciellt. Så jag ser fram emot det. Vad är det för förväntningar på matchen som ni ska spela imorgon? Det är ganska många nya spelare, nytt lag, inte så ihopspelade. Så man kan inte ha jättehöga förväntningar, men det ändå känns bra på träningarna och vi har många bra spelare med bra kvaliteter, så ja, det ska nog gå bra. Du kommer få speltid om jag har förstått saken rätt. Hur känns det att kliva in direkt i hetluften? Ja, det är lite speciellt, men det är bara roligt tycker jag.